Då är vi tillbaka här med backstage och det är ju mitt i kvalet. För svenskarnas del så är den här turneringen slut när det gäller kvalspelarna. Ja, det är den. Det var tre svenskar vidare till andra omgången. Det var Jakob Adaktusson som torskade mot Jörgen Sopp och sen var det Mikael Ymer som förlorade mot Herbert här, fransmannen. Det är ingenting att säga om, och jag menar Mikael Ymer, han är 16 år och är med för att se och lära, och det han får tillfälle att göra och vann en match starkt. Däremot försvann även Isak Arvidsson, och det är väl inte heller så mycket att säga om rent resultatmässigt, men däremot hans insats lämnade mycket övrigt att önska, tycker jag. Det var en till synes viljelös Arvidsson som spelade idag, och för mig är det helt obegripligt, om han inte var sjuk, hur han kan vara så slak i andra omgången i en 250-turnering där han dels har möjlighet att gå fram till kvalfinal och det faktiskt också ligger en plats, Davis Cup-plats i potten. Han skulle ju vara med och slåss som en plats i ödeskvalet mot Lettland, så nej. Det var hans chans, kan man säga. Ja, där rök nog den, och jag förstår inte, det var som om han spelade som det här inte betydde någonting, så att nej, jag är jätteförbryllad, och en kille som har så mycket tennis i sig. Det har funnits många talanger i svensk tennis som bara har försvunnit just för att de inte har tagit vara på sin talang, och det skulle vara otroligt trist om Isak Arvidsson gick samma väg. Så jag hoppas att det här var ett undantag från hur han uppträder i övrigt. Svenskarna ut ur kvalet alltså. Vi har haft en stor invigning här idag, ska vi säga. Det var ju det stora som har hänt i Kungliga Tennishallen med Robin Söderling och Aspelin som delar ut glass här. Och sen var de nere på centerkorten och förlorade mot två knattar, svensk tennis nästa generation. Ja, det inger väl hopp för framtiden. Eller hur? Vi har ju dubbel här också bakom oss. Det är ju träning här, Robin Lindstedt spelar, va? Och så har vi ett andra välbekant ansikten på dubbelsidan. Mm. Dubbeln håller ju yttersta klass i år med tre topp 10 par, och sen har du en Wimbledon-segrare i Jack Sock, sen inte hans ordinarie partner på Spisil här, men fantastiskt bra dubbelturnering. Och jag träffade Simon Aspelin, den tidigare världssjuan idag, som berättade lite om dubbelturneringen. Jo, men det känns jättekul. Det är verkligen ett starkt startfält. Bredden är otroligt stark. Vi har ju inte minst Kubot och Lindstedt, Sveriges senaste Grand Slam-vinnare, som är här och är, skulle jag säga, extremt motiverade att hitta formen igen. De har haft ett lite speciellt år med en Grand Slam-vinst, men sedan under året så har de inte lyckats att kanske motsvara förväntningarna på sig själva. Och behöver vinna matcher nu inför Masters-slutspelet. Sen har vi första sidade Tekau och Rocher som är ett topp 10-par som är etablerade där nu. Och sen har vi många andra duktiga dubbelpar. Vi har Klasen Butterak som också ligger runt 10-strecket i världen. Och flera andra dubbelspelare som är kanske för allmänheten lite okända, men senaste åren har etablerat sig på dubbeltouren och ligger topp 20 i världen. Så det är mycket starkt startfält. Och vi har två andra svenskar. Vi har Brunström Monroe som vann Swedish Open. Har också spelat bra nu i slutet. Gick långt i Peking för ett par veckor sedan. Vi har Siljeström som spelar med Dustin Brown. De har hög potential. Siljeström har spelat bra nu senaste veckorna i USA. Gjort bra resultat på Challenger-touren och är topp 100 i världen igen. Så de också möjlighet att göra väldigt bra ifrån sig. Två stora killar som borde spela bra här i Stockholm. Och sen spelar Dimitrov, han spelar dubbel, och sen har vi Jack Sock, Wimbledon-segrare, i och för sig inte i det paret, men ändå, det finns många profiler i dubbeln. Ja, precis. Jack Sock har ju fått lite, han har haft ett genombrott i år både i singel och dubbel, och det är som en singelspelare, men som får mycket framgång i singelspelet på grund av att han gör bra ifrån sig i dubbel, skulle jag vilja säga. Får mycket självförtroende ifrån fina dubbelresultat. Har vunnit Wimbledon, följt upp med fortsatta bra resultat och ligger topp 10 i världen tillsammans med sin etablerade partner Pospisil som han kommer att spela Masters-slutspelet med.
Det var Simon Aspelin. Vi nämnde Jack Sock innan. Han tränade lite med Patrik Rosenholm i morse. Och när han var klar med honom så gick Rosenholm över på den nästa bana. Och tränade lite med Dimitrov. Grigor Dimitrov som är ju regerande mästare här. Han har kommit tillbaka för att vinna den igen. Det har han, och det är ju faktiskt första gången han är i den situationen att han ska försvara en titel. För det var titeln här var hans första karriären i år, har han tagit 3. Och det är klart det är en ny situation. Han har 250 rankingpoäng och en titel att försvara. Det sätter press på honom. Han har inte spelat så riktigt bra de senaste veckorna. Men jag inbillar mig i alla fall att återkomsten hit och minnena här ifrån kan få honom att lyfta. Så jag håller honom som en liten knapp favorit till titeln. Vi ska höra vad han säger. Well, definitely that. I mean, coming out in that final was definitely something that I remember for the rest of my life. And considering that I was living here for a little bit, that also adds up to the trophy line for me. So I'm pretty confident coming out here. There's a couple of tournaments to go to at the end of the year, and I just want to finish strong. You have seen the lineup here. What do you say about the draw? I mean, I think there's nowadays it's very hard to find an easy draw to play. I think everyone is playing a good tennis, but let's not forget that it's also end of the year. A lot of players are pretty tired and they wanna, you know, in a way they wanna finish the year. So, but to me, I don't look at it that way. I'm always excited to come to a tournament and try to win it. I mean, that's why I'm entering it, and it's not gonna be an easy round for sure. And everyone wants to beat you, especially if you're defending champion. So that's. That's something that in a way I also have to look out for. Grigor Dimitrov är otroligt trevlig, tar sig alltid tid när man snackar med honom. Mm. Han är ju en kanonkille verkligen så här. Han inte bara är som Federer rent speltekniskt, om än en sämre variant, men även den här chosfria sidan vid sidan av, liksom trevlig och tillmötesgående. Robban Lindstedt står precis bakom oss här, och det är ju med livet som insats, eller vill säga, att vi ställer oss här. Ja, det är det. Han kan ju hitta på faktiskt precis vad som helst. Så är det. Frågan är vad Patrik Rosenholm kan hitta på i sin första omgång, spela på måndag. Mm, jag tror inte han bestämmer det själv. Jag tror att det är Australien Bernard Tomic, 21 år, som kommer bestämma hur den matchen ser ut. Och, för han har ju en enorm potential att bli en av den nästa generations allra bästa, eller den unga generationens bästa spelare. Men han är också, jag vet inte hur jag ska uttrycka det, oberäknelig ganska diplomatiskt sagt, för att han är ju hittar på skandaler på turneringar där han helt plötsligt kan tanka och inte göra sitt bästa, och det händer saker utanför, verkar ganska omogen, så att tänder han fel, snedtänder heter det, snedtänder han, så tror jag Patrik Rosenholm har en bra chans. Annars får Patrik nog räkna med att det blir sorti. Rosenholm som ändå har goda minnen från Kungliga Tennishallen, dels för att han är ju hemmaspelare, men Monfils, skalpen för 2 år sedan. Ja, nu vill jag inte vara taskig mot Patrik, men det var ju faktiskt likadant där, att Monfils var ju liksom inte helt taggad. Han verkade rätt sugen att åka tillbaka till Arlanda faktiskt, men det är ju en sak. Han spelar fortfarande så pass bra så att Patrik måste ta tillvara på möjligheten och vara fokuserad och inte sumpa den, och det gjorde han inte, och det var starkt gjort. Jag tror programtiden är ute. Då tackar vi för idag. Vi avslutar med det största skägget här idag faktiskt. Det tillhör Alexander Östholm. Kommer du ihåg honom? Gamla fotbollsspelaren? Ja. Han är inte så gammal. Har han större än vad du har? Alltså skägg. Titta själva. Skägg.